Då den här mig. Nej, fötterna i armen. Inte ens det. Jag bryr mig inte. Oj. Var det någon som inne ville in och länka pengar så? Alltså, det är emot mig eller? Nej. Nu vill jag se bra spel, bra info. Jag kommer att länsa på väggen då. Vi ska kolla den här då. Och så vill jag se... Vadå? Nu vill jag se Dalsta AFK, minst fyra första rundorna. Vad är det stilt på? Titta bara. Ja, på den här rundan? Okay. Ställer mig i basen. Så vackert. Den är så sjukt vackert. Dödan. En pet. Vart? Ja, men han är... Gretcha. Vad hände? Vi dog. Jaha. Sluta ge bort den där. Ja, det är bara för att jag är ett från slutet. Hon sätter du åt Axel. Timen på... Kiss up master. Nej du. Ja men... Åh, han träffar mig alltså, det är... Äckligt alltså. Ja, kommer den ner. Vinn. Bakom. Jag orkar. Den nästa knivar är Lisa i sådana fall. Nej! Jag är i alla fall skadad. Den där vet vart man är någonstans. Ja, men det är Ekos, alltså det är lugnt. Alltså. Vi släpper en till Ekos, sen är det färdigt för dem. Det vet vi ju. Eller hur? Ja. Granat köper du bara. Ja, det kan vi. Kan nejda bananen mitt då, eller vad fan ni vill då. Ja. Det är banan. Med bomb. LCTS-bomb. Ja. Nu kommer han tripp eller HS med scouten. Akta. Det är bara flyger grejer överallt. Fan, jag har inte tid nu. Aj. Jag tog en i alla fall. Ja, men det är inte så smart på att känna smak. Jo, de såg inte mig. En bombjärn. Den ligger där borta bakom smak. Ja, jag ser. Alltså, det där var inte så smart. Han sitter sandbags, 15 HP, han kommer fram. En bil. Jag plockar. Ja. Elisa, hon fixar nu. Ja, men det är så. Fixad. Skjuten i röven. Jag fick något ärslet. Nu är hon körda. Det gillar brudarna. Nu är det färdigt för dem. Nu vet vi det. Jag går apartments. Kolla. Ja, jag tar tre. Jaha, en kill med glocken. Ja, du har i alla fall. Jag har 14 med min, ja. Ja, jag håller banan. De kommer ju ruscha, det kan jag garantera. Ja, han står där borta i bilen. Vem är det som håller på? Åh jävlar, 5 HP, han står till höger. Var det alla andra här? Apartments, han vill.
Flashar. Titta. Ah, vad fan. Två stycken. Bombliga apartments nu. Han sitter i graveyard, han sitter i graveyard. Locka den backen om du kan. Skit i han. Backa bara. Backa. Kuta hela vägen till B. Stänger den här. Jansson, håll här. Ja. Så där steppar Jansson. Ja, jag är ledsen. Ja, han vet att det är i library. Det gör inget. Nej. Jag hjälper dig för någon. Jag bara håller. Nej! Han hade fått upp glocken där så hade han dött. Snyggt. En kvar. Jag kommer till Erik. Dämpa kommer CT nu. Dämpa kommer CT. Håll CT Rickard så håller jag med honom. Han kom. Han CT, CT. Han är CT. Snyggt. Snyggt. Alltså jag vet inte vad med fel Axel, jag har ingen aning. Nu ska jag vapen nu. Jaha, tack. Vill du köpa P90 eller? Jag kan köpa P90. Är det någon som vill byta mig? P90 utan AK. Let's go, let's go! Jag vet, är det någon som kommer få lite jobbet sen på fredag? Schysst kompis. Varsågod kompis. Det är ordentligt. Skadade upp mig. Han scout. Två korta, två korta. Ja, ah, sorry. Sorry. Tog en bara då. Ah, en till bilen. En till bilen. Nej, 92 fick jag på. Kasta en HE där sådär. Ja, de är fan. En lång, en lång. Rave, jag är död. Fan, ta han. Ja, han är för långa. Ta han. Jag kan inte straffa, det är inte ens troligt. Kuta B, kuta B. Jag har skölj mot dem här. Akta! Jag tänkte inte sådär långt. Nej, du sprang mig. Kolla. Sorry. På. Nej Axel, jag bor i Borlänge. Inga pengar alltså. Rickard, fett med pengar. Ja, vi är... Nej. Nej, vi är nej där. Och så en liten smokey. Vi tar en nade på banan då. De sitter i bilen jämt här. Ja, det kanske inte ser så smart. Åh, jävlar. Åh, flammet öppnas upp. Kan fler? De backar, det var två stycken. Han sitter direkt upp där. Kom hit, kämpa med. Det är ju inte så kul. Direkt upp till vänster. Där uppe. Alla. En coils. Jag förstår att jag är död. Bra med den jävla bussen. Jag är körd alltså. Nej, ta dem i huvudet. Jag gjorde 54 på att jag kommer ner. Jag sitter på handen. Kämpa då, vill du droppa en AVP så köper jag en AK till dig. Men jag vill ha en P90 heller. Okej. Okay. Trodde jag aldrig jag skulle säga hela mitt liv, men... P90 är för de som inte kan sitta. Ja, men det är skitbra på den här banan. Mm. Mobbas inte. Men ingen kommer upp i stiftsnivå då. 12 000 kill. Jag smitar fram där. Ja. Grenade!
Vänta, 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 vänta. Mm. Vänta smoke, vänta smoke. Jag fick han inte med mig där. Tryck så då. Nej! Fitta! Var det någon som har rygg eller? Ja, håller rygg, håller rygg. Ja, men... Jag lägger mig ner och gråter. Jag kastar in en smoke eller? Vi går av. Vi går ner och sparar det. Vi går av. Snygg. Bakom, bakom, bakom. Han står i... gången till cykeln. Han går bakom dig, mellan rummet. Fram B då. Jag vet inte vad. Det är en på B i alla fall. Måste typ ha det. Ja, det är en A också. Den Gretcha kommer döda dig. Det är så mycket val också. Han kommer se vart ni än är. Håll mig nu. Ja, jag ska. Nej, bra. Jag sitter inne i sight. Håller du i mitten där? Jag håller korta. Jag kom. Åh, 17 uppe. Det ser ut som att jag siktar typ en meter ifrån mig. Ja. Det är den jävla AK-sprayen alltså. Rekylen går inte att klara på den. Fan vad drygt. Jag ber om ursäkt om jag börjar sikta lite dåligt. Vad fan? Nej, jag ska ta den där. Jag ska ju fan pika här. Akta! Det är skitgöj. Lägg en av dig i ytan. Bra, du sitter bättre! Du sitter dåligt. Oj. Aj, aj. Det blir nu utan hjälp. Ja. Oj. Yes. Kolla här. En utanför boiler, precis. Jag tror han backar ner i pit. Ja, han är där i... till vänster, uppe i mitten. Åh, det gjorde jag inte. Är lång här, eller? Där är han. Fast till vänster, ja. Eller höger nu. Var till höger när du dog. Alltså, snälla! En långa. Ja, det får inte hända, så vad håller jag på med? Den var bakom. Alltså jag har 5 och 3 i alla fall, seriöst. Dåligt. Oh. Ja, det är iglar. We must move. Upp mot B ska vi köra. Sånt som händer. Någon som har ett vapen? Jag ska ni. Jag vill inte ha. Helvete. Jag testar och kollar bakåt. Sätt det, jag sätt det. Fan, det är fan inte sant. Jag lägger ner snart. Nej, troligt. Åh, akta dig, kämpa. Ah, så skojar det. Han sitter coils, han sitter coils. Bakom en. Ja. Nej Axel, jag har inte addat dig på Steam. Jag kan inte lägga till alla som kommer komma som viewers. Jag är ledsen. Aha.
bakom ryggen. Ja, däremot har jag en Steam-grupp du kan joina om du vill. Ja, den hittar du längst ner i beskrivningen. Jag joina min Steam-grupp. Framtida viewer games och grejer nu är med. Alltså, eller för att få tag på en AWP alltså, så ska jag rökknulla mig genom lupparna. Oj, jag ber om ursäkt. Det började. Jag tryckte på fel. Jaja, det är lugnt. Får jag döda folk? Jaja, det är klart att få döda folk. Jag skulle behöva döda några till. Kom nej. In! Gå då! Nej, jag drar. Känner du mobbad här? Ganska. Tjockis. Hjälper du upp eller? Nej, här. Ta den där. Ja, schysst. Men vaff! Alltså... Jag vill inte ha den. De var inte en käft på långa alltså. Nej, hem. Nej, den var på korta. Smaka bra. Smaka bra. Nej, vi kör till Echo. Varför? Ja, det är okej då. Köp den. Jag tänker checka. Eller... Köp det. Nej, inte köpa alla eller inget. Fuck that. Kämpedal. Fick en iPad av mig. Nej, det är snacks alltså. Jag kan inte adda så mycket folk på Skype. Det är min privata Skype, så jag kan inte ha så mycket. Han träffar mig rakt igenom. Där har jag bara folk som jag känner, jag tror, i stort sett. Klonkar. Boiler. Åh, oh, så träffar jag i huvudet. Sorry. Hela det också. Vi använder Teamspeak, Axel. Ja, fan, nu har du också ett EP om du skriver ut tecken TS. Där får du joina. 44. Om man inte faller mitt. Klockan. Nej! Ja, det är synd, Lisa. Det är synd. Ska vi bara ge bort det? Lämna bomb, helvete, här. Här kommer inte ges ett jävla piss nå mer. Nu jävla är jag arg. Jag köper nu. Jag tar mitt eller bara. Jag tar mitten. Ja, tar jag bara. Ska vi andra ta över den här jävla banan? Jag ställer mig här. Jag ska chilla här med Elisa och Krille. Ja, eller? Nej, jag ska plocka. Här kan bussen jag bort här. Granat! Nej, jag ramlade ner. En där mitt i alla fall. Aj. Fan, ska jag pika bananen, va? Nej, nu då. Nu kompis. Åh! Hade fått den. Det står en till höger direkt. Det är ju... Vad? Heller upp A, de är två nu. Upp A, blå. Krille, kom. Krille, du har bomb. Jag vet att jag har bomb, jag får den hela jävla tiden. En långa. Nice. Jansson fixar, härligt. Bra boys, in och få plant nu. Där de. Sista i B. Varför att du inte hörde, Axel? Skriv nu tillbaka, Axel. Han har 45 HP. Vart är han? Han är inne i construction. Du sprang dit bort. Ja. Jag tänkte YOLO. Nej, jag håller fortfarande. Jaha, Kempendal har du. Men ta mitten då. Ja, mitten. Jaha, bra då. Kan jag dra då? Jag håller lång. Nej, det är inte. Han har inte blivit några barn gjorda. Jag har inte blivit. Aj. Är han kommande eller? Nej. Han har ju stått och trycka här någonstans. Ja. Jaha, exakt. Jag använder inte min privata Skype alltså. Jag kan inte lägga ut den tyvärr. Jo, då lägg ut den där, Junex. Nej. Kom igen. Tyvärr. Där du kan joina är... Move it.
ett, våran Teamspeak server som har. Den kan du göra innan. Det är IP får du genom att skriva ut uppstecken DS. Så får du IP:et. Jag kan inte, jag kommer få fulla min Skype. Nej! Hej, vad för fan? Men hur kan jag träffa mig där emellan? Jag tog han ju först. Pappa. Men det är bara jag. Mm. Så... De ska alltid ta dig bakifrån. Jävlar mig! Va? Och det ska det bara. Nej, jag är ledsen också, jag kan inte vända ut med Skype. Inte just nu i alla fall. Ska vi köra nu eller? Vi tar de här två sista i alla fall. Ja, ja, vi kör då. Täck 9. Jag har fan 9K, fan. Vad vill ni ha då? Ge mig en AK eller någonting då. Du har sett. Tack. Tycker jag om våra medmänniskor? Åh, vad kul! Du lär ju behöva hjälp. Du har inte ändå ett IP. Vad tur du har! Vad har bilen? Jag fixar. Jaha, vi drog B. Aj! Nu sa jag, har du till nere? Jag är inte ett skit, men jag springer ändå. Akta ryggen. Jag backstabbar dem. Kommer jag backstabba dem. Backa på B, kommer nu! Om inte innet. Tryck därifrån, tryck därifrån. Ja, det är en construction. Höger, Rickard. Tror jag väl. Det är Svehus, va? IP-et. Ja. Åh, jävlar! Jag sitter i sandlådan på construction. Jävla kille. Till höger, höger. Aha. Ja men så, åh, jag trodde det var han. Åh, oh, han, två stycken kom. Nej, vad händer? Jag vet inte, men vi måste skärpa till oss nu. Ja, precis som Kirsten skriver. Med tanke på hur många de var här så borde de inte ha varit många på här. Vi måste ju bara få bort den där jävla AVP'n nu. Ja, sista. Jag köper AVP och tar den. Jag kan packa upp den sen då, jag kämpar. Ta den där så länge. Ja, jag tar den så länge bara. Jag känner att jag har ditt stöd där. Det är lite jävla. Jag måste uppdatera Nightbots kommando. Jag är ledsen pojkar. Den här gången... Men Crazy gav er rätt IP. Snyggt! Snyggt kämpe. Bra Jansson, tack för den här hoven. Vad fan gjorde du där? Jag fick den här. Nice. Galen. Nu börjar vi rocka igen. Jag är på shorten. Jag följer med. Jag är på A. Nej, en plånga. Vart på A? Han är ute. Han är lång nu. Aha. Så tar jag banan då. Mm, håll banan nu. Jag håller sätet, ja. Vill du planta på B, så du vet. Kul också. Ja, man kan ju låtsas va. Ja. Jag tror han skiter i det. Nej, han är libban. Nej, han är kvar där. Libban. Han går mot A. Ken idiot. Jag vill ha en... Jag vill ha en cold. Du behöver inte. Jaha, fan. Nej, just det. Varsågod. Jag tar cold nästa gång. Jag ska köpa Colt. Hejdå! Hello. Hello Russian guys. Hello. Får man ta B? Eller vill någon annan ha B? Jag ska ha B i alla fall. Ni andra säger? Jag säger A-hus. Oh. Nej, jag tar det som behöver alltså. Det är lugnt alltså. Ja, jag tar mitt. Ja,
Jaha, då drog du BS. Vart ska jag vara på då? Du får hålla... Jag ska åka min. Ja, jag kommer upp med. Borta får du hålla. Jag släpper BS. Får jag långa bara på? Ja, men två stycken kommer upp. Jag flashar båda. Hallå? Halleluja. De är förbi. De är förbi. En är lången. Två lången. Jag kan inte höra er. De backar, de backar. Aj, jävlar, han är på mitten. Har en gam. Nej! Snyggt. Åh, ja. Ja, han är där också, där dödade han. Laying down smoke. Alltså, måste han komma när jag ska byta vapen? Det är lite otrevligt tycker jag. Jag tycker det var jävligt otrevligt gjort av han. Ja. Ja, jag tycker det var riktigt otrevligt gjort. Så det får man fan inte hålla på tycker jag. Inte jag. Vad köper du för att jag alltså? Bort eller? Axel, vi har push to talk på Teamspeak, så att, jag vet inte om du har push to talk eller vad du har. Men du kommer höra oss bara när vi trycker en knapp. Mitt barn. Jag kommer. Vänta lite. Få han, nu är han. Nej! De tog mitt huvud. Ja, de kommer banan. Två stycken pushar fram. Två banan. Inte bomb. Bomb är appa. Ja, men han stod. Här är synd, Lisa. Det är synd. Va fan. Jag har bomb där. Nej, vi är alla kärna. Haha, jävla kan. Nu stängde jag av ljudet på streamen så jag hörde ingenting. Får spela eller? Hör du ingenting, Axel? Hör du mig nu då? Nej. Men jag får inte... Ska vi ge bort en runda till eller? Sen så... Ja, vi tar, vi ger bort en runda till. Gör mycket pipostor då, skjut mig inte. Vill du byta? Ligger bakom. Det är ju att ni pratar med mig. Åh! Hon kastar Molly här uppe mitt. Det var ju färdigt. Åh jävlar. Ja, men hur? Akta dig från där. De hur vet han att jag står där? Hur vet han? Marabi som hit. Axel, om du går in i settings, options, playback, så ändrar du så att du har till dina hörlurar. Robbies! På site! De kommer i mitten! Akta dig, Lisa! Okej! Är du död? Ja! Jag visste bara att du tog på långa. Jaha. Se om man får bollarna och komma. Nej! Men apan, är du det? Oj, jag var inte meningen. Vill du ha den? Det gör ingen. Får jag testa? Är jag betrodd? Ja, jag kör på. Ja, fan vad nice. Jag kan flasha mitt. Jag drar benen. Ja, du kommer ju inte behöva. Åh, jag ska ta din AWP snart. Det kommer inte du behöva. Det kommer aldrig hända. Han gick och kastade ner nyckeln antar jag eller något. Till nu, till det. Hallå, 80 kronor. Throwing smoke. Han skojpade. Jaha, säkert. Ja, han gick ner i bajsrännan och det är jätte. Varför tre på banan? Jag vet inte, jag kommer bara hin. Fan vad ligger här! Tyvärr, rota fort. Ja, jag släpper honom också. Rota höger uppe. Axel, vi ska kika på det sen. Rota. Se om jag får funka. Han har 49 skadad. Bra, han är död. Nej. Vart hade bomben då? Bomben ligger i huset. Uppe. Åh, snyggt! Killarna hamnade. Åh! Åh, ja! Någon droppa. Hej, Alexander. Ja, han är indragen i våran kanal nu.
Fast vi pratar just nu på Skype, så att... Du får inte vara med. Så att han kommer inte höra oss nu så här, för vi har pushat tag på. Nähä, nu helt plötsligt ska jag gå. Eller, va? Ja, men jag tycker det är roligt att gå här lite fram. Du är tråkig. Jag ska ringa styrna. Men du får vara lite snabbare om du ska hinna få någon kill, så du. Ja, jag är på bort. Ja, du då, kompis. Vända på. Ja, du. Kodade hus, bomben ligger hus. Okej, okay, kom. Throwing flashbang. Ja, men... Ruta fort. Men det är svårt när Unix är med. Ja, Unix kan synka alla. Bra, duktiga pojkar! Det var inte Unix som sa, aj! Ett blindskott. Nej! Inte nu, eftergame. Eftergame. alltså, jag åker till Borlänge. Ska följa med mig på fredag. Fränt. Snart är fredag. Äntligen, snart är fredag. Imorgon är Finlands nationaldag. Jag smakar bananen, pusha inte bananen. Jag står i trädet. Bomb ligger här, jag är alltid bomb. Han är trädet, Unix. Jag får följa bomb. Han är. Ta han. Ta bomb. Jag har bomb. Throwing fire. Japp. Håll bomb. Incendiary out. Ja, nej, nej, nej. Smakar det, va? Laying down smoke. Grenade out. Jag har en bomb. Aj. There we go. Ja, det är. Throwing fire. Det här var ingen bra skada. Har du någon sett? Kom. Bara någon. Båda. En. Vad har jag? Hörru du, ska du rädda kycklingen? Jag hör den kanske. Nice. Fan, nu vänder vi där. Inksant skiten. Jo då. Yes, this is the real Unix, my friend. Or who is the real Unix? Det är ingen slow på sig. En död. Bomb ligger. Akta mitt. Oh, jag har bomb. Yeah. Ut dem då! Jag hade en kille. Håll bomb. Gå ner för trappen. Bomben ligger hit. Jag ska vara en till. Ja, men jag håller banan. Ja, men kör. Vad kör de? Backa. Han är krill och har han nu. Han är där inne, han är där inne. Nej, höger. Snyggt! Håll bomb. Bomb ligger vart? Borta. Nedanför apartments, precis. Inne i buskarna. Hjälp han, spring dit. Jag vill inte springa. Nej, det är märkt. Har du latum på? Ja, men det visste han skulle komma bakifrån. Visste det. Håll bara bomb. 32 sek. Göm dig. Nej, fan. Jag är riktigt inne. Jag kommer bakom dig. Göm dig. Han har inte tid. Spring igenom dig. Spring inte B, han kommer aldrig hinna det. Fan. Spring igenom dig. Nej, jag skulle gå mot B, fan. Jag tror... Smyg mot B i alla fall. Jag tror han är inne. Han hinner inte.
Fan. Jag är den enda äkta Jonix som finns i världshistorien, boys. Shh. Åh, oh, så nära, så nära, så nära. Varför siktar du på hans ben? Jag träffar 80. Sköt han med i knäskålen. Nu fick han att ramla. Jag tar ballon, jag har autosniper. Do it. Han tar mitt, ja. Någon som behöver dropp? Nej. Ska köpa mig, ska jag. Bra! Han tror honom ens. Visst vart kuken ska vara. Nu har jag gjort två gånger, jag har två bevis på det, jag har två barn. Jag har ju bara fått kuken över. En till boiler, en till boiler, lämna slope. Ah, så vad seger, åh vad seger. En AVP, slope. Ja, bomb ligger i banan. Lägg granat, lägg granat. Hur då, men vadå? Lägg granat, jag ska smoka det. Akta till med den nu, Elisa håller till med. Nice, avsmoken. Hade knivfitting glömma. Just det. Den här kniven gick inte hem idag eller? Bra spelat boys. Vilken färg. Den gick in på alla hus. Snyggt. Sista hus. Det började. Okay. Vadå? Vadå för färg? Vad snackar du om? I'm ready. Är det någon som har råd att lägga? Elisa, lägga en fyra. Go, go, go. Vill någon ha någon? Jo, jag vill ha dig i min säng. Men jag då? Du får väl låta sova med då. Åh, oh, men tja! Okej, okay, jag släpper långa. Jag hjälper dig. Han ruschar, jordens lott och skott. Jag tror de backar. En till lyckad. Kom igen, vi kan ta, ja. Nej! Den stängde, eller? Han kommer i mitten. Ja, okay. Vi kan backa, kille, tror jag. Tror inte de kommer bli. Step second min. Jag håller långa. Kommer upp här, hoppa. Boiler, boiler, boiler. Fan, boiler. Ah, en kom från A-site också. Gött. Smakar bra, gjorde det. Han är på lången. Jämn det. Det är en lång AVP. Han springer mot mitt. Han går tillbaka. Han är på lång. Jaha, var det bara du kvar? Bara, det är inte så bara. Ja. Nej. Han plantar. Bomb has been planted. Hej då, Alexander. In the sight of the lava. Han gick runt, Ja, jag vet vad, det har varit lite hårda games idag, men fan, jag presterade bra ett tag och sen gick det åt helvete. Men jag tänker inte ge upp. Alexander Nipp hälsar i alla fall till dig, Lisa. Hej, så. Alex. Ja, oh, nej, godnatt på er. Godnatt. Oh, fan, va? Godnatt. Va? Vad är det här? Oh. Vad är det som händer? Men Tjoffe kanske vill vara med och spela. Eller ska ni också? Nej, alltså jag vill inte droppa. Vilka är det som droppar?
Vad är klockan då? Deppa och Jansson. 11 bara. Bara? Bara. Var det bara? Jag sov i middag fan. Ja, det har inte jag gjort. Gör det 10 minuter nu. Fan, somnar jag typ sent i det. Men kämpar du med eller? Ja. Du hostar samtal också. Ja. Jag tar det. Fan vad mysigt. Vi bjuder in den här jävla tjockisen här då. Vi bjuder in den här tjockisen. Men nu bjöd vi in Knugen och Amfle. Ja. Gör det också. Alltså nu får de ju kolla. Oj, då kan jag invita. Oj, vad är det? In game om jag får byta konto. Tjoffe kommer och han ska bara byta konto. Ja. Ja, vad bra. Får vi med oss den här jävla tjockisen nu då? Men Jansson skulle han med. Jansson är ju med. Är Jansson med? Ja, vi behöver ju bara Tjoffe. Jaha, men jag trodde han skulle gå. Jansson. Jansson. Ja, lite sådär. Axel, det kommer inte bli någon viewgames idag, ikväll. Det kommer inte bli någon viewgames ikväll. Tyvärr. Men vad ska vi spela för banor? De samma eller? Kände jag två eller någonting? Ja, det gör jag fan. Den är skönt. Fett skönt är det. Jävla bajs. Jävla fett skönt. Ska vi köra Katché? Ja, säkert. Då ska jag fan åka till Borlänge och kissa någon i brevlådan. Cobblestone är fan rolig. Det enda gången jag skulle åka till Borlänge, då var jag får kissa i din brevlåda. Alltså, ni är ju sur. Italy då? Nej, skoja. Hela skumma maps nu, eller? Krille, lägg till snusk. Ja. Ja, oh, man kommer in någon jävla gång. Han är inne, fan. Det är han inte alls. Jo, han skrev ett meddelande. Ja, men lägg till han då. Han står ju här, kan någon ring då? Kan någon ring då? Måste jag göra allt. Ja, men här, så. Vadå? Jag bjöd in Hans Snusk. Bra. Men han är inte med i skripen. Men skit vill jag. Ja, men du är så jävla negativ. Visa det där. Då har du lägga till då. Gå med innan jag går. Bra. Nu kör vi. Fan, du känner negativt att det är klockorna stannar ju på. Nu kör vi. Oj, jag accepterar. Ska han vara med på Skype eller? Jag har ju för fan ringt han. Vad kräver han av mig? Nu är han med. Nu är han med i Skype. Stoffen. Är du med här också? Fan, du sittkissar nästan om jag säger sådär. Det är bara Lisa som har sitt kiss. Vad fan gjorde han då? Fan. Hon är fortfarande mer man än vad du är, så det spelar ingen roll. Den sved, fy fan bra du, high five. Nailad man. Hehehe. Det är faktiskt sant. Hur fan går jag när du ryskar på vinterbjörn? Okej. Det räcker nu. Aha, nu! Laura mot Elisa och Lisa vann. Skjut dem i face bara. Döda henne då. Ta dem då. Skjut dem i face bara. Smek dem. Långsamt. Med skjuts. Aj! Kan någon hjälpa mig på basen? Kolla här då. Är det någon som är kvar? Hej, Laura döda mig! Döda Laura! Nej, han är inte knivad! Sprang in i smoken. Det där är fan inte okej. Nej, oj. Kan vi se till att ranka ner mig nu eller? Nej, det ska du fan inte göra. För jag blir nacken av dig. Vad fan, jag gick ju upp på det andra nyss. Gud vad du är duktig. Det är Guldnova 47. Guldnova 47? Nu kör vi en riktig Yonex, nu kör vi äkta Yonex-style här. Jag har hört att Jansson gillar bomb. Våld, ja. Bomb. Den. Nej, våld. Jansson gillar med majonnäs. En A-site, en A-site. Pusha, fortsätt tryck. Tutti frutti, den är min. Åh, oh, you fuck! Du kan ju skjuta mig igenom mig! Ja, nej! Där! Där kör korta. En långa, en långa, en långa. Kanske var han som tog. En så. Den dör.
Bra Elisa, bra. En CT. Två mot en. Du kan vara en CT. Lång. Lång snusk. Snusk fixar, kom igen nu. Kom igen nu. Vi ses. Elisa ska fixa. Jag sätter mina pengar på Elisa. Men va fan, alltid ska du ta en hitlotte. Hur mycket satt du? Han kommer. En satt. Nej, vi gudar skymning. Går det, tycker du? Ja, sådär. Han fyller ju panga panga kniven. Panga panga kniven. Det kunde ha gått bättre. Jag är ovan med de här skinsen. Ja, det är skinsen som gör det liksom. Det är skinsen. Skins is skill. Det är bra. Oj! Det var inte min idé. Det var det visst. Du visste precis vad du gjorde. Vid gudas skymning skjuter mig i face. Han kostar hårt. Backa. Det var lite ny. Men va? Det är en mörka man. Men ta han då hans. Herregud. Det gör ingenting. Vadå? Eller? En korta, en korta. En långa. Jag plantar nu, ja. Planta. Ja, fan, jag har bomben. Vad fan sitter jag och slår? Aldrig, Bob. Jag ska aldrig göra besviken. Jag lovar dig. Ja, men hur? Träffa inte ens. Han är se. Ja, men Lithuanian dirt. Batta inte, batta inte. Fast du vill ha rum. 12 skada. Hur fan kan ni? Nej. Oh, men vad fan, du siktar ju som en israelisk bergsbyggare. Nu du inte skulle jag alltså, skulle axa igenom där. Jag skulle axa igenom där. Ge mig en fucking jävla hora över PC:n så ska du visa dig på vem som är aimar bäst här. Vadå, får se på stånd? Ja, vad gör vi då? Hör du? Måns nyss, kolla nu då. Men du måste förstå att det här är ju en intagsfråga så att säga. Vad ska vi ta in? det är det jag menar. Ja, du började direkt. Men avlid, ge mig din AVP. AVP är mörk. Vad är det tidkille för det? Varsågod. Jag vill ha jävla hora. Nej, men ge den inte till Kempendal, herregud. Förnuft inte. Sa ju det. Hur? Det var ingen bra George. Beslut. 39 träffar på hand. George. Short. Vadå? Short. Men vad? Jag sa short 7 gånger ungefär. Jaha. Men att du skulle gå short. Nej, jag menade att det kom en i ryggen på dig. Ja, jag får spåna så jag har VH om du vill. Alla. Alla. Ja. Jag blir bara. Alla? Nej, vi är inte troende. Putta då. Vad köpte du, Unix? Vad hade du eko förra runda? Ja, men vi ska eko 7 runda röd. Ska 16 000 när vi börjar lira. En nere i mörka. Jag går och urinerar. Jag tar din pöss. Ja, men gör det. Men vi springer inte ner där då? Yeah. En till då. Vill du ha bössan eller? Krille? AK'n som de hade svängt. Sluta prata, man har ju ingenting. Ja, men lägg av. Snubben som typ på möten i Skypen liksom när vi andra spelar. Herregud. Andas, du måste börja andas. Ska du köpa eller? Ska du köpa eko igen? Nej, gör vad fan ni vill. Skulle vilja äcka på 16 000, men jag vill få köpa. Jag kommer köra offensivt på korta eller någonting. Ska jag hålla ner eller? Vem är det som står för kommer bomb? Okay. Det ska du skita i.
Oj, jag köpte den här coola bössen. Oj. AWP dör jag. Jag skulle vilja AWP finns här. Det är, ja, fast det är en mörk. Någonstans. Spänn och skjuta den fysiskt. Nej, jag var för långt ifrån! Han står inne i mitt hörnet. Alltså det är helt sjukt. Men avlid. Ändå ett B. Kom B. B. Okej. Alltså snälla, det är chef, vad händer? What the fuck? Stäng av streamen så tar vi dem. Det gör vi ändå. Ja, vad bra kul. Jag vet vad jag skyller på. Du är kompis, du har fan inga kompisar, så du ljug. Jo, jag är hans kompis. Du har inte heller något. Okej, nu lägger vi ner projektet. Nej, jag tycker vi trycker långa, vad tycker ni? Gör det. Ja. Fan, skratt. Köp en 250. Stanna, kan du stanna? Vänta. Vet du vad du fick? Vad ska du göra den till mig för? Fick en AK. Ja, du tycker jag är kass också, okej. Okay. Nej. En på långa, du har en AK! Du har en AK ur mig. Jaha, det säger du nu! Jag sa det flera gånger! Ja, men du får ju säga vem du ger den till i sådana fall! Nej! För helvete! Jag är ledsen men jag måste gå, jag måste avinstallera det här spelet till. Nej! BRB ska bara där. Skjut han inte, han var lite efterlångt. Bra Jonsson! Tog han uppe på sajten? Nej, CT. Ja, men nu vill inte de att du ska skjuta längre. Fan! Men varför säger du inte att han är bakom? Ja, det var ingen heller som sa det. Men vi är döda! Du och jag! Jag gillar dig. Jag är för trött. Ja, nu ska vi skjuta. Tjoffe drog. Bam. Vad ska han dra? Men jag skojade, herregud. Det första till, jag kan säga vad jag vill. Unix är skitkul, jag fattar inte varför. Kom igen, kör en till duell. Det var kul i facet, det var kul. Kul. Kul i röven som var det. Jag blir fett flashad. Vad dör ni då? Det är mörka. En person är lov. Äntligen fick jag den där jävla kulsugan. Han är ju där. Ja, jag såg det. Herregud vad långsam du är. Sköldpadds Conny. Nej! Han är i mitten! Kom tillbaka Conny. Ta han. Bra. Och så tar du upp av ett en krille så skjuter du själv i benet. Han är en till mitt, vad fan? Ja, de var sju stycken med ungefär. Så de deras lag. Men det är bara två krille. Ta bomben och så drar du ut. Åh, sen så vinner du här. Nej. Det är B. Nej, nu känner jag att vi har det här. Nej. Det är inte kul längre. Det är askul. Ja, han är här till. Här spelar vi inte rank, här spelar vi fuck kul. Här spelar vi fuck kul. Ja, ja, okej. Okay. Som du bara inte har en sån rasistisk nedlåtande attityd, det är lite roligare för alla andra. Ja, kolla! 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 Du ser det. Åh, det är kul! Åh, kör ner! Planta! Åh, herregud! Lurad. Man får inte lura så mycket på att släppa ett. Smack! Kolla på mig, jag köper kines, jag har ingen ljud. Du streamar inte idag också, hoppas jag, Unix. Jo! Åh, herregud. Med ljud för alla. Jajamän. Ja, så kan man prata lite till och sen när man håller på att spela. Det kan vi absolut göra, vad vill du utrikespolitiken är i Israel. Du ligger etta, vad glad. Jag ligger på. Ja, man får... Ljudnex. Fan, det är bättre att spela med ryssar. Det är klart, då förstår du inte vad de säger när de hånar dig. Hur är det Jansson? Hur är det grinig idag? Då är vi rankad. En förbi. Kom igen då, kom fram där den lilla skärtan på honom. Nu ska du få en kul FPC. Få den där på honom. Ända B. Du får köra B eller? Får köra B. En förbi till.
Bakom CT. Ja, han sköt rakt genom porten. Vem som leker vålar, Conny? En till B. Var döden då? Det är på väg. Död. Men det är fler utanför. Aj, jag dog med. Oj, hur fan kan man spela så här då? Han kommer in, han kommer in, han kommer in. Jaha. Bomben ligger här utan den ska vara. Det var bra, om vi bara lägger lite grädde och en hallon på. Men vad fan? Vad gjorde du där? Lika fixade det. Gurra kommer in, Gurra kommer in och så kick. Jag fixar, jag fixar. Ja, det är DNA, det är DNA, det är DNA. DNA? Jag sköt inte. Det är fantastiskt. Kan inte du flyga från dörren? Men han kan ju inte ta alla, nu blir jag förbannad. Ja, det är bra. Vem har du gjort? Alltså, vad lider du av? Jopp. Nej, jag är ett bokstavsbarn. Inga konstigheter. Ja, jag springer väl. Åh, kolla, jag hade ett minst i vårt lag. Super. Det betyder att jag är lite mer ninja-aktig nu. Andas ett bok i mörka. Lower kommer upp, lower kommer upp. Akta bakom du, Nex. Vem är det som är gul? Du är gul. Ja. Jaha, säger han bara. Nej, jag är så. Jag har ingen aning vad som händer. Det är kämpedal. Alltså, han är kämpegrej. Tjoffe, om du såg att han var där, kunde du dö lite tidigare? Ja, men jag tänkte jag väntar tills du dö. Lyckar lite bra där. Samma, det är kämpegrej, jag ska hugga Mordin. Oj, det är sin stilla face. Jag tror den här LT The Gamer eventuellt antingen lirar smurf eller så. Då ska han så mycket han orkar. Kolla på mig, jag förlorade lårbenshalsen. Men vad gör du, Kämpedal? Han ska hugga Mordin. Va? Han blev så jävla harig så nu är han på väg till någon annan. Han kan inte löfta eller? Vem var det? Han är inte Sky. Vem löfta? Kämpedal. Jaha. Oj. Han är inne i mörka. Döda han då? Aj! Det var en toppmid. Nu kommer du in igen, pojk. Jävlar vilken aim jag hade. Det är bara jag kvar igen. Alltså det här är... Du får inte samtala med. Vem säger det? Vem är det som pokar mig? MGG1, vem är han? Jag har ingen aning, är någon på TS? Ja. Kanske vill ha hjälp. Vänta då. Det här är... Hallå? Jag springer efter tjock. Are you from Russia? Okej. Okay. What do you see? Three mercenaries left. Herregud, hjälp en medmänniska till terrorist tidigare. Vad gör ni där egentligen? Så. En till. Men i gudars skymning. De här kommer ju fram till slut ändå, så det springer då. Nu... Vart är du? Du är på A. Ja. Är du framme på A? Nej. Jag är en på A-site någonstans. Det är en här inne i mörka. Aj.
Så nu är det ingen på A-linjen. Så du kan gärna få komma hit och hjälpa mig. Ja, eller så springer du upp av och plantar innan tittar. Ja, men han är här. Spring! Vart är han då? Spring A, spring A, spring A, spring A. Och så... Pang i ryggen. Nej, inte pang i ryggen. Man kan inte träffa. Du måste skynda dig upp på site, planta, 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 planta. Kom. Vi hinner. Såja. Bomb has been planted. I'm throwing a grenade. Jag sitter här. Sitter du där? Yay! Nu ska det inte vara sån. Hej, Kämpedal! Hej! Jag var tvungen att starta om Steam bara. När kom du in? Vadå kom in? Det är en på 10 som vill ha bilder på mig. Vi vann en runda tack vare mig. Ja, du var inte så duktig liksom. Jag vet. Jag såg det. Jag var inne då. I'm throwing a flashback. Enemy. Kan du ta dem eller? Ja. Jag gör det. Vem är det som är orange? Jag. Jag är alla färgen. Oj, sluta döda Laura. Nej! 60 kämpar på A-side. En bil, en bil, en bil. En bil. En bil. Kommer folk bakom? Vi är instängda så ska jag kunna stanna. Men gud, avlid. Ska vi dra eller? Ska vi dra B eller ska vi pusha bort en bil? Nej, spring B för fan. Fort som fan. En CT. Han har 40 HP. En CT, en bil. Ja, vi springer snabbare än kan ringa. Fan, ska vi... Vinden har vänt. Det är min tur nu. Aldrig finns det någon tillit bänden. Vi kör liksom till mig. Ja. Det är en latin kill. Fan, ja. Vet du vad jag är? Jag lyssnar på den här musik. Gör det ju. Checka HE. Du är ju riktig neger. En död i... CT. Ja, det är ju kämpegrejt. Mörk, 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 mörk. Tror du de har kvar bilen, ja? Så siktar vi som en självlandsbanan, det är bra. Står du kvar där fortfarande? Någon som har en M4? Jansson kan ta en M4, han kan inte sikta annars. Ja. Ja, bra, tack. Men varför har jag dött så många gånger? Oförskämt många gånger. Nej, nu är det dags att steppa upp. Jag ber om ursäkt. Ge mig bomben. Nej, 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 nej. Tack, kompis. Jag lägger den där. Varför är du där borta för? Kom ut och spring. Varför står Elisa AFK i basen? Hon håller på att fläta här håret. Åh, på benen. Nej, inte på benen. Jag kollar lite. Kanske binder samman. Ah, close CV, tack. Oj. Allt för dig, min vän. Här långt, jag flashar. Ja, men hur? Ja, men aj, han står där. Stod på dig en halv timme. Ja, fan, han sköt den inte. Vi behöver en till runda. Han har sagt 16-3. Jag accepterar hans challenge här. Ja, men då gör vi så här. Ja, men jag gör inte. Hade jag haft en AK det här, det är tagen. Det är dåligt att ge mig en Colt. Du kan vara en AK. Mm. Du kan vara en Colt. Let's go, my friends. Jag vill ha min keps. Gida, vad gör det? Men den ligger här borta. Är du med spelare? Den kommer imorgon, hittar den. Aj, jag fick en kul. Vad är det här för sovning? Sov du? Åh, 95 träffar på en i mörka. Vad gör du där? Nej, jag ville döda folk. Men det gick inte. Vem är... Vänta. En på sajt. En kort. Det där kan vara den dummaste överlämningen jag har sett av en bomb någonsin. Kör till död. Men det är en med 5 i HP kvar i alla fall. Han läser sitt mörka. Ja, han är den enda som...
Han har 5 HP så det är lugnt, det är bara ett skott så räcker. Drar han sitt kiss här eller? Ni måste döda han. Men varför då? Därför att jag vill ha assist. Du vill bara assist, ni jävlar. Men jag vill inte förlora bössan. Han är där. Ett skott, Rickard. Han är där uppe nu. Ja, men vad fan. Oj. Ja, ah, nu kör vi. Vart går vi? Jag pikar långt igen, ja. Jag går vart ni vill. Hej då. I'm throwing a flashbang. Kommer komma. Nej, jag var för långt. Spring bara igenom. Ja. Spring bara igenom. Nej, en sitter långt åt helvete. Kämpe doll. Han kör själv han. Jag trodde jag hade vänner, men det hade jag uppenbarligen inte. Mitt. Känner på... Men som CT vänder vi det här. Ja, helt klart. Ja, men han kom, två kommer i mörk. Det gäller vi ju kort. Tjoffe. Vad du kan få... Behöver du vykort också eller? Easy thing, du lär mig squeezy boy. Oh, this is great! Oh, you're the best player ever! Yeah boy. Yeah boy. Let's give it to him. Jag har inte tid, nu drar vi. 10 sekunder. E654. Tjoffe, du vet vart vi ska. Nähä. Jaha. Nähä. Jag går själv här också. Det är äckligt. Ah, lång då. 3 långa, 4 långa, 5 långa. Alla långa. Okej. Okay. Jag kommer. Jag kommer. Jag är nästan där. Oj. Jag fick ett samtal. Det är bara jag som lyckas med att kasta en nade i örat på mig själv. Men alltså, dör ni? Det är inget bra. Nu ska du fan visa att du är värd stjärnorna också. Channel switched. Sådär, ja. Channel switched. Det är ingen nådig fisk. Oj, sorry. Skjut med fisket. Allihopa, sådär. Aj. Skjut han då. Skit i bomben, bara ta hand. Nej! Stön, kille. 44 då. Det är ingen nådig fisting han har som profilbild alltså. Det är fan groteskt. Hade ni bara döda en eller två? User joined your channel. Ja, men vi kan inte alltid hjälpa dig. Någon gång får du klara dig själv. Let's go. Elise gjorde det i förra rundan, ju. Nej. Vill du ha en klapp på kinden? Alltså, jag är fortfarande själv i ben. Men jag är ju här nedanför. Jag blev skjuten i benen. Jag är framför mig själv i T-spån. Den är mitt. Jag är själv i benen. Kolla, du ser ju. Jag är på pussas med Laura. Nej, han är där inne. Verkar inte ska jag snä. Kommer. LC. Bra, Unix. Men hur fan kan jag missa? LC på short. Jag är som med skadan, hälften. Du kan vara short. Jag är så jävla dålig. Nu får du klara dig själv. Med 3 i alla fall. Det klarar du. Så, en. Låna i Lisas hemsida bara så går det skitbra. Nu hon är en gran också. Tjena, nu är jag i tall. Så, 2. En till. Droppa bara som fan, men det är lugnt. Vad
Varför visar du nyllet? Alltså jag tänkte skulle döda. Ja, man kollar på mitt face. I'm a pretty boy. Jag är nyrakad, skjut här. Bruce like Jagger. Nej, fan. Vad ska jag, kära vänner? AK låter bra. Jag fick en dollar. Let's go. Jag springer med här. Vi köper. Nu har hon filmregissör också. Ja, ah, jag är död. Fett. Är du död? Ja, 19 HP. Jag tror du ljuger. 19 HP är inte samma sak som död. Nej, men nästan. Kolla nu när jag har AVP på någon. AVP till S-bar. Unix är i alla fall död. Oj! Fyra stycken ned. Uh-oh. Ni kommer bli skönt. Nu kommer ett ned, tre... Aj. Och där var de ja. Det är så mapsen. Nej. Dö inte. Förresten, de är mitt. Det är mitt i B, mitt i B. Ja, men kolla på LT Gamer bara efter 17 runder så 32 kills. 5 assist, 5 refs. Och Rickard vägrar skjuta folk i facet till den. Jag ska göra det nu. Jävla horlår, Laura. Ja, fast du ska inte skjuta ner i låret. Jaha, såg du inte låret? Nej. Jag fick assist på. Jag vet inte vad de andra tjejerna har lärt dig som du har träffat, men det är inte låret den ska titta. Nej, men jag har hört ljusken är bra. Ja, det är bättre än låret i alla fall. Men du, kommer du så långt då? Stor givetvis resa. Inte, jag kommer inte ens in i hallen. Köpte vi eller? Ja, men vad fan, hur kan du skjuta mig där? Äckliga horor. Nu får du fan bestämma dig om vi ska skjuta eller inte. Dig? Snart? Jag ska skjuta Unix tillbaka. Men vi rushar ju bara. Det är... Då har du ett jävla litet mål, du ska se vad fitt den är. Här så. Ja, jag kommer. Throwing smoke. Går fram. Han dog, jag bombar med bomben. Till här. Jag är död. Två på short. Två på short. Tre på short. Jag kastar fire. Ni behöver inte ha två där, jag lovar. Fire. Kom nu. Dum jävel. Jag ska gå ut på honom. Det är inte ens. Bra! Det gör ju alltid. Ja, jag vet, men nu gjorde du lite bättre än förut. Lite bättre än förra gången. Precis så där man gör. Du är tydligen för Sudan också, Lisa. Ja, jag vet. Jag behöver burka allt möjligt. Fan vad läckert. Jag har alltid velat örfila en kärring i burken. Det kan väl sluta gå ben. Kärring vet jag inte men... Ah, han fick mig! Akta lång nu, avöppet. Nej, bitch. Coola stoppa. Fan, det var ju en mörk. Vilka ord du har lärt dig. Det är en massa sånt där i Örebro. Jag bor i Stockholm. Ja, du bor i Öster, din brorsa jobbar i Solna. Han kommer snart. Sådär! Akta lång. Akta lång också. Akta alla ställen som finns. Penetrera lådorna gör hon också. Penetrera hela jävla. Hon tror sig taxiface. Motorbord. Bakom dig. Men wow, är det 15? Du har en där också. Men vad fan, jag kan inte säga allt. Ska vi vända nu eller? Ja, det börjar bli dags för det va? Nej. Vi kollar om de vill vara med. Let's go, people. Jag tycker att det är nice alltså. Ja, de träffar rätt bra med HVP'n, men den här gången är det inte. Flashbang. Going flashbang. Sprang han med kniven eller? Nej. Men åh, en B från mitt. Vem fan håller inte mitt? Ja, alla du kört bakom. Han är här uppe. Ta han då. Han... Oh, wow, en är mitt. Fuck! Tack! Mitt, att han kommer efter. Har du plantat B eller? Bomben ligger väl där uppe. Plant. Jo, det var det.
Titt ut. Titt ut. Kasta kill. Move easy, easy play, motherfucker. Ska ni köra en till? Ja. Nej. Jo då. Ja, okej, jag måste bara hjälpa min pappa rätt stav. Han är dyslexi, så jag kommer strax. Det går fort om man inte ska göra hörst upp. Då är det mycket att rätta. Jag kommer strax. Hejdå. Vem drog bort hela lobben? Du. Vadå jag? Det var kul. Hejdå, oh, jag dog Skype. Jaha. Vilka ska alla dra eller? Nej. Sitt ner i bussen. Ja men alltså, jag ska gå och duscha lite. Ja. Ja men det kan man inte göra samtidigt som man spelar. Det blir datorn jättelöt. Men vadå? Är det bara vi tre? Eventuellt. Jag kan inte spela en. Pappa vill ha. Nej, Champion har kommit in också. Men du ser. Varför blockar honom på Skype då? Det är elakt. Ja. Vi måste vänta 20 minuter cirka. Är det lugnt? 20 minuter? Pappan skriver klart. Och han kan inte vänta och skicka iväg det sen. 20 minuter efter fan, men jag kommer inte. Det är klockan 12-ish. Nu ska vi spela på det. Ja, men är det lugnt om att gå AFK då? I gamet. Det gör jag. Det är kul. För mig får du. Varför just imorgon? Vem är Lott? Varför går min den där jäveln när man håller på att härja sådär? Nej, jag fattar ingenting. Nej, jag fattar inte jag heller. Jag är helt borta. Nej, det är ju helt det är helt CP det här. Kan du muta din mic in game du sen? Lätta! Lämna lobbyn. Jag vill inte vara med längre. Ja men kör så här. Det här blir skit. Signa, ju mindre jag behöver höra hans mick desto bättre. Nej men kolla, han hittar knappen. Nej, han lämnar. Men herregud. Shit, vad coolt det här. Måste byta namn, jag tror att det går bättre. Shit happens when you party naked. Va? Shit happens when you party naked, I said. No, it does not. Yes. Jag vaknade lite lätt upp i Kungsträdgården utan kläder bara. Alltså shit, jag kommer vara helt död imorgon. Vadå, vad ska du göra? Jag ska jobba. Ja. Sluta nu, säg upp dig. What? Hallå? Hej. Jag får sjukskriva mig imorgon. Men nej. Herregud, vad det du klagar på att du får skit lite det, pengar den här månaden. Så ska det samma det låter som igen. Du har lite feber. Ja, jag har lite feber. Tar du emot donationer på streamen imorgon eller? Ja, har jag. Ja, då kan vi nog bli lite kompenserade där om man är hemma och sjuk.
lugnt. Ja men herregud, vad ska du fixa? Jag ska logga ut. Du är väl knappast en brasiliansk knarkkung, fan in med dig och lira. Jag är brasiliansk knarkkung, jag har fett med coola grejer. Nog för att du eventuellt ser ut som en Juan Pablo, men inte mer än så. Fan, jag diggar Juan Pablo alltså. Han är fan min. Kom igen nu. Men lugna dig, vi väntar ju ändå på någonting. Vad vänder vi? Inte fan vet jag. Okay. Jag väntar på att min pappa ska skriva klart. Det kan ju omöjligt bli bra. Det är säkert en sån här självbiografi eller någonting på 400 sidor och så måste man läsa och skitpallet. Nej då. Det tar för meningen för pappa och det tar en timme. Ha. Men det är så ibland för vissa. Ja. Och vad gör det? Kolla på Rickard bara, det var inte länge sedan. Tjoffe stammar ju för fan, han skiter också. Så det är väl inget som... Garanterat. Aj! Alltså, det är ju sepiga huvud. Vi gör så gott vi kan. Ska vi inte prata om Unix när han sitter och tog? What? Då låter han som en gotlänning. Han bara, wii! Pirra till i skärten. Fan, alltså, det är helt fantastiskt. Jag har gått ner i rank på alla konton under tiden jag spelar med. Det är... Nej, fast det är... Så kan han muta micken i game. Nej, jag vet inte vad man gör. Rickard, det finns en liten ikon i CSGO nere till höger. I lobbyn, som du kan... Det är mikrofon där. Snälla, tryck på den en gång. Vi hör typ dina inälver prata med oss. Okej. Okay. Och jag vet inte varför jag sitter och smeker min egen skärm på samma ställe. Rickard. Tack. Sätt igång det igen, det var kul. Nej men fortsätt, gör det nu. Det är tur att du inte är akutkirurg i alla fall. Nu ska jag ta ett beslut här, var fan ska jag trycka någonstans? Hon är bra, fast det sprutar blod i halsen på mig. Jag går AFK. Det är bra. Kan vi dra ett game nu eller? Ja. Men min pappa... Kamma med, invite honom. Jag vet han skulle få rådan på om han satt och spela. Eller? Eller så skulle han avskarva. Antagligen. Ohohoho. Nej, han låter som en höna när han skrattar. Han låter hönor. Han bara, jag är rätt säker på att hönor inte låter så här. Det låter som att det är parningsropar. Och det låter definitivt inte sådär. Vi skulle se Wall-E på bio en gång. Och så var det en liten förfilm på den här kaninen och den här trollkarl. För fan, så han började flabba. Då började hela biosalongen flabba för att han flabba. Mm, det är som Linus då. Dragan? Ja. Så, nej, det går inte ens att imitera. Ja, det är bra i alla fall. Han knuger han i skönan. Fan, jag behöver köpa lådor. Jag behöver en kniv. Jag får inte lådor, kan jag bara säga. Jo. Nej. Jo. Jag har fått fyra hittills. Idag, fast det är fortfarande ingen karabit. Så... Har du fått dem idag? Ja. Nej, det skojar du. Nej. Hur många lådor har du då öppnat? Idag? Mm. 370 har jag öppnat idag. Nej, jag hade ingen bättre för mig i morse. Unix var AFK. Jag jobbar. Ja, svarade mig på tok för sent. Var Gibson eller? Då var jag på väg till jobbet. Ja, jag kom hem. Jag tog en halvdags karens då. Dåligt. När började du jobba imorgon då? Inte alls. Unix sjukskrivet, så kan jag spela med barnen.
Ja, jag tror det. Jag kommer ju aldrig komma upp halv, eller klockan 6 om man biter. Det finns ju inte en chans att det kommer upp klockan 6 om man biter. Challenge accepted. Ge mig ditt nummer. 07. Nej, jag kan inte säga. Jag streamar ju för helvete. Ja, det är väl skitbra. Jag kan säga hans nummer till dig så kan du ta det. Precis. Nå, du får trada lådor mot skins till, med WoW. Här, ska du ha hans nummer? WoW? Nej. Ska du passa nummer 076? Nej, men det är livsfarligt. 665 4857. Jag kommer inte ha något att göra på helgen när du ringer till honom. Man sitter hela kvällarna med, hallå? Och så jag växlade dem lite. Vadå trada lådor mot skins? Ja, om du har några skins i bort så får du lådor. Vad vill du ha skins? Vad för skins vill du ha? Nej, men alltså WoW. WoW har lådor. WoW? Ja, en på streamen. Men jag kan lära köpa lite lådor till dig. Vad vill han ha för skins? Nej, den får jag trada. Jag vet inte. Ja, nej. För det tar fortfarande 7 dagar innan du kan trada de där jävla lådorna. Ja, det är bra att jag sitter och kollar på det här kontot också. Det är helt fantastiskt. Har du tänkt om det var något speciellt han var ute efter? Ja, det har jag faktiskt ingen aning om. Okej, fråga vad han på sig då. Hasch. Ta lite vad som helst, säger han. Ja, det är ju lite ringa narkotikabrott för det. Man har hasch på sig så. Men varför declinar du? Declinar vadå? Traden. Vilken trade? Jag har inte declinat någon trade. Nej, skicka till fel. Skicka till fundera. Skicka till Kämpedal. Men det här kontot har jag inga skins på överhuvudtaget. Nej, men tänk om du ska ha lådor. Jaha, men det är ju fortfarande fel konto. Jag vill inte ha lådorna på det här kontot. Nej, men skit i det då! Jag kan ta lådorna. Jag har bara två lådor. Ja, men de vill jag ha. Jag vill ha dem. Jag byter jättefort. Jag byter den fortare. Han vackade. Men säg inte så. Vad vill du ha? Tänk på den här. Jaha, jag vill ha dig. Ja, fast då behöver du i alla fall 3 lådor. Ja, precis. Jag måste ha en till. Jag har ingen mer. Jag öppnar slut med mina lådor, ja. Vad snäll du är. 5 Vanguard och en Huntsman case han. Kom igen nu då. Trader igen. Men jag är ju trader, ja. Jaha, men vad heter han då? Warbloody. WoW, länka din Steam-profil. Vilket konto är du inne på nu då? Ja, det första. Kämpar du att löfta? Ja, men... Det gjorde han väl innan också? Ja, det gjorde han igen. Ja, han vet ju inte bättre. Kämpedal, sätt på micken i game. Här. Klicka här för att gå med. Jag har gått med. Titta den som startar CS! Va? Titta, såg du inte den som startar CS? Amfle! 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 Mm. Jag vill ha det på det här. Vill du ha det på det här kontot? Ja, lådorna alltså. Jaha, men alltså... Här är en trade link. Jaha. Vänta, så fixa. Hur fan det nu fungerar? Men det är bara öppna i webbläsaren. Det är bara öppna i webbläsaren. Nu blir jag blåst på alltihopa. Nej. Det blir inte. Nej. Det är ingen fara. Bara ta alltihopa bara. Ingen fara. Alla bor i en låda. Ja, men det är bara lådor. Va? Prosit, va? Nu ska vi kolla på deras förråd. Men skit i deras förråd, jag vill ha lådorna. Ja, i deras förråd. Du kan ju se dem, då tar du de lådorna som du vill ha och så erbjuder han skins. Ja, jag tänkte så. Så ger du några skins som han kanske vill ha för de lådorna. Absolut. Okej. Okay. Det är bara 6 lådor så att han får väl... Han kan ju få stryka han på. Men det är ju typ svindyrt. Ja. Det får man betala väldigt extra för. Men då är jag en Glock 18, lite PP Bison. Ja. Mag 7, Heavenguard. Våt elemental. En labyrint. 5-7. Ja. Med stat-track dessutom. Oj. Ja, för fan. Här är en grej.
Negative terrain. Alltså... Vart länkar du skiten förresten? Länkar vadå? Du sa att du skulle länka någonting. Vad skrev du? Skype? Jag har inte sagt att jag ska länka någonting. Nej. Alltså du har ju fått stans trade. Trade-länken i CS. I lobbyn i CS. Vänta då. Jag ska bara komma på hur Windows 8 fungerar igen. Vänta. Detta amp då. Men han fattar ju tyvärr inte den här jäveln. Den där 08. Ja, nej men... Ursäkta dig alltså. Ska du stryk på fredag eller? Men kom då. Här. Ja, jag ska komma in på fredag. Då jävlar. Ja. Hitta den knut. Jag väntar. Ja, vad gör jag med den här länken då? Ta dem för mig. Ja, du öppnar den. I vadå? I webbläsaren. Vad är en webbläsare? Internet Explorer. Så, nu ska jag... från en mild webbläsare. Jada. Ja. Sätta på ett musik så länge, för nu blir jag tåkig. Men Ricky, jag kan inte prata. Gick Rickard eller? Jag har ingen aning. Han är ju sitter i lobby. Ja. Nu kör vi lite lugn och avslappnad streammusik här. Gud vad seg min pappa är. Jaha, jag råkar stänga av micken. Jag sitter och pratar för mig själv en vecka liksom. Vi är vana att du sitter så tyst så att vi tänker inte på det. Men ni behöver vara så oroliga när jag är jättetyst. Då kanske jag sitter och onanerar. Ja, då vill inte vi störa liksom. Men vad fan? Jag vet ju själv hur jag blir störd mitt i det där liksom. Ja, men Rickard, du brukar ju säga att du ska runka det medelstress. Man vet ju inte. Men det händer. Det ska jag gärna gå och lägga mig sen. Ja, det är kul. Nu ska vi se. Lisa ska repa skiva. Nu ska vi se. Jävla vart. Nu ser jag inte vilka jävla vapen ni använder heller. Det var skitjobbigt. Men du vill bara byta din jävla snåljobb. Ge en det bästa du har. Det finaste. Annars får du en hammare i arslet imorgon. Det låg en hammare. Si. Tyvärr, ja. Jag kände han sen när han var 11. Nej, tidigare så. 10? 9 tror jag. Har jag känt dig i 19 år? Varsågod, jag bjuder på dig. Allt för dig, du är bäst. Jag är så gamla förresten. Nej, jag bara känt. Gamla är ni? 22. Jag ska vara tyst, jag är bara 15. Du är fan 35 eller något. Är du full eller? Fast han, han har ju inga lådor där. Fan kommer du ihåg det? Men fan, jag har minne. Och Elisa hon var 24. Eller vad var hon? 22? 24. Ja, du ser vilket jävla minne jag har. Det blir 24. Jaha, du har bara sett 23 somrar alltså. Nej fan. Säg att du är 24 när du bara sett 23 somrar. Ja men shit, jag kan inte byta på 7 dagar nu. Själv har jag i alla fall sett 29 somrar. Nej, det har jag inte. Jo då, snart. Du får be om ursäkt till Karn där, för att tiden ska inte jag byta på 7 dagar. Då var man fick tradeband. Det är bara via webbläsaren, om du är via webbläsaren. Det var öppna just därför. Öppna upp Steam. Tabba. Tryck på din profil. Då får du webbläsaren alltså, i shift. Steam. Skift och... Skitsamma, kan vi... Nej, men då kan du trada där, då kan du trada där. Det är bara via webbläsaren i Steam bland annat. Så tar du den här trade-linken, kopplar på Pastorino. Och så puff. Så gör du samma sak där. Mm-hmm. Shetlands pony. My little pony. Åh, den måste jag se på när jag går lägger. Vad fan, nej. Gud. Jag ska dela skärm, titta nu. Nu delar jag skärm, så får du göra precis som jag. Okej. Okay. Nej, så kul ska vi inte ha. Så, titta. Åh, vad mycket porr det var här.
Du är snuske. Tittar du? Nej. Nej. Joe då? Arbetar inte så. Du har ju webbläsaren nere, det blev Steam-märket. Åh oh, jävlar! Nej. Nej, jag upptäckte det. Om du ofta byter bort den där, är jag dum i huvudet eller? Ja. Ja, det fan, behöver du fråga eller, idiot? Ja, det är just därför. Det är oklart alla gånger. Mm. Mm. Ja, men se. Så, nu försöker jag igen då. Testa. Mm. Jag begärt hans lådor. Hur ser man godkänner dina bajskins då? Fan, här jävla cykablät som har skrivit kommentar. Cykablät? Ja, cykablät. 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 Sugoblöt. Brorsan! Ska vi köra eller? Schyssta. Vänta, får jag få min pappa? Ja, just det. Tösen har en schysst bössa alltså. Galil. Så kan det vara. Men hörru, så där många matcher kan man inte spela. Han har skickat en trade request. Wow. Mm, jag accepterar den också. Okej, okay. Ja, för han skrev i streamen såg jag. Om han nu vill göra det. Locken dösen. Du måste in på din mail och godkänna. Jag har gjort det redan. Det också? Ja. Ja, men han har fixat Wow. Säger jag. Lugna. Inga om man nu godkänner det jag har skickat. Alltså jag fattar inte, alltså vi är tre gubbar en liten tös i den här lobbyn alltså. Det borde nästan bli våldtäkt alltså. Det är ju riktigt jävla gang. Varför ska vi hoppa på Rickard? Jag tycker det är taskigt faktiskt. Jag tycker vi ska. Jag bara undrar rent allmänt. Jag tycker vi ska hoppa på, vad heter han då? Knugen. Oj, nu kom det nya föremål här. Han tyckte det var okej. Okay. Ja, fan vad nice. Mm. Så ser jag vad jag får på det här då. Det blir bara knivar. Ja, han hoppas att du får något bra från casesen också. Mm, då får han tillbaka dem om en vecka. Blir det en kniv så får han tillbaka den. Jag skojar inte. Fan vad du säger för mycket. Ja, det är för att jag är helt hundra på att det inte kommer bli någon. Hur dricker vi nu igen? Säg inte för mycket nu. Nej, du kan inte vi. Varför då idag? Tisdag. Onsdag. Är det för fan. Ja, nej, men då har jag gjort det. Inte sära, bara rispa. Nej, det är torsdag nu. Klockan är väl 12, va? En minut över 12. Det är torsdag. Ja, men då gör jag det också. Nej, men hur som helst blir en kniv, då får han fan tillbaka lådan alltså. Eller jag menar kniven. Är det så? Är det så där? Hör du Vov? Han är fan generös idag. Ja. Det är för att jag tror inte att det händer. Men om det skulle hända så får han fan tillbaka den. Det låter kvar. Så får du karambyte bara fuck nu. Ja, precis. Fast nej. Det spelar ingen roll vad det blir, utan det är bara... Jag är beroende för att kalla öppna lådor alltså. Ja, jo tack, jag vet. Men Axis? Är det någon kompis? Inte från mig i alla fall. Inte mig. Ida. Men hon hjälper sin pappa nu kanske, klockan är över 12. Nej. Jag vet inte vem det är. En låda går. Du är för fan lobby leader. Men vänta, jag håller på med badges. Men skicka något helvete. Kan inte helvete. Ah, fan vad nice bro. Han ser ut som en ryss. Ah, hej du. Inte nu heller. Nej, otur. Fick en MP9 Dart, en GS, nej G3 SG1 Murky. En Galil. En MP9 Dart, en jag Urban förstår. Hazard. Och en Glock Grinder.
Jag får inte vara, på den här jävla marknaden här igen. Det förstår jag också. Alltså jag lär fastänga fönster, jag börjar fan bli kallt där inne alltså. Men det är skönt för pungen. Vad händer om man slår fel på det här verifierat kreditkort 3 gånger? Kom igen nu, berätta för mig. Testa. Jag har ju redan gjort 2. Det är därför jag inte vill veta. Ja, hur går det för pappa? Jag ska gå ner och kika, jag kommer strax. Ja, gör det. Jag ska stänga fönstret, ja. Byggare kan ingen vara. Vilket sällskap jag vill vara. Cool bössa. Var inte den där cool eller? Är någon kvar eller? Hallå? Är någon kvar eller? Vad händer? Alla dragar eller? Nej, jag är här. Coolt. Jag fick en antik PP-bisson. Jag bytte 10 vapen. Men vi är ju fan 5 nu. Men det där är ju någon annan. Vem är han då? Inte fan vet jag. Det är någon djungeltrumma. Jaha. Nej. Fast jag måste byta konto kommer jag va? Sorry. Han har gått från 3 till 3:e plats. Jag byter konto under tiden, Erika. Du skickar en invite strax. Det är bara att trycka på mig. Fast nej. Jo. Det får man inte göra. Jo, jag lovar. Han drog nu. Han vill inte vänta uppenbarligen. Men hur kom han in i våran sån här? Det var inget svårt. Det är väl offentlig, är det inte? Jo. Så vem som helst kan gå in? Japp. Och sitt kissa. Ja, i alla fall alla som är vänner med någon. Eller någon som är vän med den. Men det var ingen som var vän med den. Jag ska fan bara heta kan. Jag ser att jag tappade min stjärna igår. Spelade med de här två. Vad så, tror inte de är riktigt rätt människor själv? Nej, det var att vi spelade Cachet, då hette den. Jag sa ju det igår. Ja. Cachet, då fan vi spelade.
Och det är två stycken kanske. Den här. Cash. Ja. Men blir det någon lead eller? Alltså... Ja, hon hjälper sin far. Jaha. Den är så bra med. Milan. Han är inte hey. Online. Hallå? Ja, han har 2146. Hej kompis. Vem pratar du med? Det var någon som sa hej nyss. Ja. Ja. Vem var det som sa hej nyss då? Unix. Unix som håller på att dumma sig. Fast jag har skrivit din bibel, Rickard. Du ska icke ha andra vänner än mig. Nej, jag vet. Jag har känt det för länge uppenbarligen. Jag tar bort dig från den här listan. Jag ska bäna dig. Eller vad heter det? Inte bäna dig, jag ska blocka dig. Så jag ska kissa dig i brevlådan. Jag måste bara komma ihåg vart du bor. Jag skriver. Kommer du ihåg det? Så. Bor du där? Ja. Fan, du har ju blivit värsta innekillen ju. Fan vad coolt. Fancy pansy. Det där är ju gräddhyllan i Väsby, bara så att ni vet. Ja, om ni ska göra inbrott så gör ni inbrott där. Du vet att det där står på min stream nu va? Du vet, har koll på det där nu va? Si. Vad fan ska de göra? Våldtan i stjärten? Ja. Han tycker bara om det. Fan vad nice. Jag skriver igen. Vi ska inte belöna sånt beteende i och för sig då. jag bor här. Ändrar det nu eller? Jävla hora. Ja, vad är det? Men varför håller du på att visa massa... Vart streamar du någonstans? Twitch eller? Ja, Twitch. Varför gör är det för? Det är kul att streama. Varför säger du inte att jag måste spela bättre för? Men det är upp till dig. Vad heter du på Twitch då? Kalle Enkel snart. Ja. Har du Twitch-konto eller? Ja. Streamar du eller? Nej. Uh-huh. Helvete eller? Jag kan inte få betalt så att jag är bra eller? Vad heter du på Twitch då? Jag länkar. En groda. Unix. Vart länkar du det någonstans? Ja, där. Unix med 3x. Ja, men då så. Det var därför jag inte hittade det tidigare. Yes. Att uppdraga. Tidigare då hade vi uppe en 12-13 viewers ett tag. Men ska vi ha... Där! 61 jävla followers, sorry. Försökte han säga något? Ja, följ. Han försökte säga något. Det kom in någon jävla fransman. Åh... Ulfma! Mm. Ah, fy fan, det är tufft, det är tufft. Just cash on no blame. Yeah. Oj! Har inte Lisa kom tillbaka? Nej, hon hjälper sin far. Okej. Ja, men vill ju vinna riktigt alltså bra alltså. Jag vill också vinna. Vi ska vinna fett bra ska vi vinna. Fett. Vad ska vi spela för bana då? Allihopa. New York. Skojar med mig. Ja, skojar med dig. Och New York kan vi spela, då är jag väl som bäst. Jag hatar New York. Det är min hemmabana. Jag skulle vilja spela back eller något. Nej. Jo, det vill jag visst. Nej, vill inte alls det säga. Jag har bott på Hemdalsvägen, Rickard. Fast 37. Nej, jag vet. Men jag vill inte ge din andra adress. Till din älskarinna. Du ger inte mig då? Nej, gör inte det. Unix. Ja. Unix. Ja. Shit, vad dumma vi ser ut i streamen. Shit, vad många kompisar du har. Är bara 19 online nu. Bara 19. Vet du hur många jag har online med? Nej. Jag ska undersöka saker. Vänta. Prosit. Jag har 3 online. Läs vart du bor. Du är next. Vart ska jag läsa det här? I lobbyn. Ja. Nej. Det är mitt kontor. Det är där jag känner extra. Ja. Det är mitt kontor. Jag tror jag gick faktiskt till tunnelbanan som låg där. Ja, hur var det då? Nej, det skulle, då kom en kärring och frågade om jag ville ha sällskap.
Ja. Det var som när du var i Spanien. Jag är i Spanien? Du kom nog också fram för att citera lite dig och Emil. Ja, ja, men det är Anna. Hej! Hej! Har vi startat? Ja, det har vi gjort. Förhoppningsvis. Nej, försök inte. Klicka då! Alltså, jag känner mig som min pappas sekreterare. Det är bra. Man ska hjälpa sig far. Tänk på att han har hjälpt dig i hela ditt liv. Jag är inte slattig. Det är du ju. Nej. Du är inte slattig än, he knows it. Mm-hmm. Godkänner. Okay. Nej, inga folk från streamen just nu. Vi kör inga viewer games idag. Jag är ledsen, boys. Inga viewer games? De vill ju se när Unix sätter den i huvudet. Hur jävla dåliga är de om du tillåter viewer games? Säg någon gång, ska jag vara. Så jag kommer köra viewer games sen, boys. Jag lovar. Jag lovar, vi kommer köra viewer games. Men han har gått upp till rank om du är ett igel. Vilket aldrig kommer hända. Vad sa du? Vad sa du? Kommer det aldrig hända? James eller? Det kommer aldrig hända, jag ber om ursäkt, alltså, kanske om typ 4 år. Nej, han flyr inte, alltså han är med och spelar med oss nu. Han gick bara in och slängde en follow på mig, jag vet inte om han ska få spela med. Hörru. Alex. Ja? Ska jag också vara med i Viewer Games eller? Ja, men då får du vara inom min stream när jag ska ha Viewer Games då. Ja, men jag är ju inne där. Ja, men vi kör inte Viewer Games nu. Just nu nej. Eller är det inte kristet att jag är en viewer just nu? Jag ändrar min view-model. Du kan ladda hem en mapp i Steam Workshopen. Sök på view-model bara, så får du alltså, upp en... Jag är ledsen att behöva säga det här, men om inte vi vinner den här matchen... Jag avinstallerar CS. Nej, jag gör inte alls det. Jo, det gör jag visst. Du kommer inte behöva, vi kommer vinna. Jag avinstallerar CS och eldar upp min dator i din stream. Ja, jag ska... Ja, gör det, gör det. Alltid skämtade då zon. Kan du sätta på kameran nu? Ja, skitjuper. Nej. Varför? Du är så söt. Men, du är så vacker, du är så vacker. Jag får jag fräster då. Du kan förstå. Ju mer du sabbar. Herregud. Jag ska fixa över kameran sen. Dels är det en dålig kvalitet på kameran. Det där har jag hört förr när facet är skjuter för fel på kameran. Kaffen. Han är faktiskt söt. Ja, det är han. En blöt hund är också söt när den kommer in. Ja, det är de också. Alla är söta. Oj, oj. Någon som är söt i stoppen. Han ser ut som en liten mini-mi. Ska jag förlora? Varför ska jag förlora? Ja, du vill säga, alltså, han måste ju filma om man ska lägga upp sin dator. Då måste han ju filma det. Och då ska jag streama det, jag lovar. Men dö! Se till att vinna. Nej, två långa. Snoppen! Vad fan gör du med min snopp? Ingenting! Det är mitt! Jag rycker i den! Oj, rycker du i den? Ta bomben och backa. Vi ursäkta boys som däckar spelen och säger sånt. Vill du ha big dicks? Jaga! Big dicks! Nej, det är synd brorsan. Ja, precis. Alltså, du kan ladda hem en viewmodel-mapp, så kan du ändra din viewmodel där om du vill. Likadant en sån till ditt crosshair också. Så kan du ändra till crosshair. Mm, jag vet att du ska ändra åt mig någon där. Va? Va? Vad ska jag ändra? Hans sexuella läggning. Nej, jag är homosexuell. Det är ingen fara. Är det? Lycka dig den ändå. Alltså 56, vad är det för klonk jag får in? Två långa, det är två långa nu. Är jag? Ja, stopp för kärn. Han är ju värre än afrikansk, han har ju värsta jävla hälsa. Ja, men då är det ju ont och skönt. Ja, det är nice. Det är inte skönt i kvarten. Jo, det är skitskönt i kvarten. Det skulle jag inte ha sagt. What the fuck? Nu tappar jag mig. Ja, precis, men ja. Vi kör till Läckova, snälla. Va? Gud, jag skäms. Jag ska mjuta min mic. Varför? Hon tyckte inte om någon, nej. Vad sa hon? Missade det? Det var någonting om afrikaner. Nej, men hon gillade smärtan i stjärten. Nej, jag vet inte. Va? Ja, det var någon som lyssnade betydligt bättre där. Sluta! Jag lägger kolla på det. Jag lägger kolla på det imorgon alltså, det är så. Nej. 3B. Gå.
3 inne B alltså. Hejle, griba till oss. Du kommer bort. Men det är kul att tycka att vara sådär ärlig. Åh, herregud. Jag tycker det var ojt. Aj, men vad fan dog ni för? Ja, men nu måste vi fokusera på annat. Ja, men det var ju trevligt. Du kan ju skriva vad du sa så att jag förstår det sen, vad du sa. Om man säger så här, alltså... Not only exit, it's entrance. Det gillar brudarna, det gillar brudarna. Ja, jo, jag sa. Ja, precis. Ja, herregud, men det visste de är så dåliga. Så pinsamt. Vad är det för pinsamt med det? Du är tjej, ni tycker ju om att det är konstiga saker. Han är inte kvar i streamen, han sitter och spelar nu. BRB AFK 4 timmar. Anflu, vad gör du? Vadå vad jag gör? Ja, men Woven, om du är kvar. Jag är kvar. Ja, men säkert i streamen. Va? Ja, han undrar om du var kvar i streamen. Ja, det är väl, eller? Jag vet inte. Men kan vi fokusera på spelarna? Ja, absolut. Fast jag heter Professor Snus, eller? Inte på streamen. Vi ska fokusera på spelarna. Streamies. Close. Hjälp mig. Oj, två långt. Bra, Rickard! Bra! Bomb ligger in där. Nej, jag är inte kvar på Steam just nu medan jag spelar, det är inte. Nej, precis. Ska vi gå eller? Det kan inte vara många som helst här. På långa. Eller är ni döda allihopa? Nej, gå långt. Jag har 18 HP kvar bara. Ja, fransmannen är uppe, ja. Så... Passa på lite sök. Vad fan ska jag ta alla? Eller med AVP är ju så jävla träffad, han är död. Upp A planta. Du tar alla. Ja, men han gör ju det. Åt oss. Kom igen nu. Det är jag som får tag i alla. Kantig magi. Kom igen nu. Här. Ta lång. Dra bort på lången. Rövhåll. Dra bort på lången, sa jag. Nej, det ska du inte göra. Sluta. Jaha, han står ju där. Men fick det roligt. Det kan du säkert, du bara skicka en vänförfrågan till honom så accepterar han säkert den sen. Testa. Jag ja. Ja, för ja, Vå vill lägga till dig på Steam så han kan trada mer cases mot skinsen. Ja, för fan, han kan ta all skit som jag inte behöver. Varsågod. Jag följer efter Snusk. Professor Snusk vill visa springer i mörka. Ja, men det säger du själv. Men, halvtass! Nej, du har berättat, Långhus. Min navel ligger, så gärna tar jag gärna upp den. Få ut till Långhus. Nej, jag ser en professor, du ser en professor. Oj, han sitter i hörnet. Vänta då. Fan är den där jävla bombbiotet? Det kommer i mörka. Nej, han är framme. De är så dåliga. Jag fastnade. Kan vi fokusera snälla? Ja, jag lovar. Sluta prata om snus. Okej. Okay. Rödbetor. Blåvåfflor. Vi trycker en B då. Jag håller låga. Akta offensiva på lång. De är jätteoffensiva på lång. Gå förbi mid. Tre förbi mid. En sete. Kommer de inte långt, de bara ser den här. Shit, alltså. Nej, bakifrån! Halta i fresen. En låg.